Okej, då är vi igång. Jag är ute och testar mitt nya liv som GoPro Hero 10-ägare och motorcykelägare. Triumph Trident 660 kör jag på. Servicelampan lyser därför att 100 mil servicen är på gång. Jag ska iväg och träffa en kompis som heter Björn och vi ska bränna de sista milen jag får köra här innan fredag. Det är måndag idag, så det blir en lång vecka sen. Men sen är 100 mil servicen gjord och då kan vi åka hur mycket som helst. Jag tog mitt motorcykelkörkort i onsdags förra veckan. Så jag har inte ens haft det i 7 dagar. Det har inte ens hunnit komma liksom på posten. Men det skiter jag lite i. Det står i... Alltså man får köra naturligtvis. Men det ska bli mäktigt att få det. Men det står också i ett mejl att jag är nu godkänd. Vilket ju är underbart. Jag var fruktansvärt nervöst hela det här. Det drog igång tankarna liksom på att skaffa motorcykelkörkort. Förra året egentligen, förra sommaren, typ juni förra sommaren, och då var det liksom kört. Det var alldeles för stort intresse där under kanske pandemin liksom som ökade intresset. Men i år fick jag tag i en intensivkurs här i Värmland och har nu kortet. Det gick snabbt liksom. Jättemycket tack vare också min privata handledare Björn som jag nu ska iväg och träffa. Och även min kusin Nila som har hjälpt mig mycket med manöverbanan, om det säger dig någonting. Det är liksom konbanor och sånt där man måste klara. Lite speciell uppkörning för att få just motorcykelkort. Det rullgrus som vi inte ska ramla på, har tänkt. Måste för övrigt säga, jag har varit ute och testat kameran här en gång tidigare och vilken bild, alltså vilken kamera. Jag har aldrig varit så imponerad nästan av en teknisk pryl som detta. Den kan filma 5.3K i 60 bilder ute per sekund med liksom jättebra bildstabilisering. Det skakar ju väldigt egentligen på den här motorcykeln nu, men det är helt liksom smooth på sidorna allt den filmar. Anledningen till att ni hör mig, och jag hoppas det låter okej, det är för att jag har en mygga dragande upp här i hjälmen som sitter fast i en annan mikrofon jag har där i som jag ska använda sen när jag kommer fram till Björn, för då ska vi ha så här intercom. En Cardo intercom som vi använder. Så man kan prata med varandra, man kan ringa och man kan lyssna på musik och poddar och så här när man är ute och åker. Och tanken då i alla fall med hela det här att ta motorcykelkörkort och sådär. Jag fick tvillingar för några år sedan. Jag har 5-åriga döttrar, tvillingar. Och det har varit en pandemi och man har varit ganska sådär låst, vill jag inte kalla det kanske. Men jag har varit mycket hemma då, helt enkelt. Och det är lite svårt för mig att ge mig ut på alla äventyr jag ändå vill vara med om och som jag var ganska van att vara med om innan jag fick barn, så jag reste mycket. Här är väl kanske ett sätt att få med om lite mer lokala äventyr. Jag måste säga, jag är ju så sjukt lycklig att vara ute varje gång alltså. Och rullera liksom och känner tacksamhet och kärlek mot världen och alla jag möter på något sätt. Man blir väldigt, det låter ju galet det, jag vet det, men prova. Prova själv ska du se
jag gillar ju att köra grejer överlag alltså. Så det kändes ju som att det var på tiden. Också lite glad att jag är ju 30 år liksom. Jag är lite glad att jag hann bli det. Det här blev Oscars svamliga tur nu genom Värmland. Jag vet inte riktigt vad vem den här videon är riktad till. Ingen kanske. Det kanske bara är som ett minne för mig själv också. Jo, en rolig grej är ju att det är väldigt, väldigt många som vill ta motorcykelkörkort just nu. Kontrollanten där på uppkörningen jag hade 6 juli i Karlstad. Han sa det att det har aldrig varit så högt tryck som nu. Han har aldrig haft liksom så mycket aspiranter på kö som just precis nu. Det är ju kul ju att det är många som drömmer om det här. Och jag var alldeles nyss en av dem och nu är jag ute på andra sidan, vilket känns helt fantastiskt. Men det där innebär ju också att chansen kanske finns att du har hittat den här videon för att du är som jag var för en vecka sedan ute på YouTube och försöker lindra din ångest och din nervositet inför uppkörningen. Och är du det så vill jag bara säga att det kommer gå bra. Och även om det blir liksom, även om det skulle vara så himla otur att du blir underkänd, så kommer det gå bra. Du kommer kunna göra det ganska snart igen om du är ute och letar tider. Jag hade kanske lite tur, jag klarade det på första. Och jag kan väl jättesnabbt bara dela med mig av liksom mina tankar inför och hur jag gjorde för att ge mig själv så bra förutsättningar som möjligt för att faktiskt klara det. Och det jag tänkte på och det jag liksom bestämde mig för att göra, det var dels att vara tillräckligt förberedd så att jag åker inte dit och chansar och inte är säker på att jag kommer klara krypkörningen och högfartsbanan och broms och sådär, utan det ska sitta. Och i början av utbildningen då, jag kommer ihåg min första lektion, så fick jag krypköra den där banan och då tänkte jag att det där var ju svårt det. Det är ju det. Det är ju jättesvårt att köra i 4-5 km i timmen utan att sätta ner en fot. Och man kan tycka det var onödigt och när ska man applicera det i verkligheten och sådär. Men mot slutet då bestämde jag mig för att det här momentet ingår ju ändå. Då kanske finns en poäng med att det ingår. Samma med högfartsbanan. Det är inte jätteofta kanske man ser sig själv köra så här mellan koner, men redan nu, bara en vecka in, så har det hänt med att jag har varit i en sväng och sen varit tvungen att tvärnita för att det står en bil som inte har satt ut någon varningstriangel, men den stod och blinkade så här varningsblinkers, men inte hunnit sätta ut någon triangel. Så precis bakom ett hörn när jag kom så var jag tvungen att liksom tvärnita. Och då är jag ju rätt tacksam för den där höghastighetsbanan plötsligt. Samma med krypkörningen, att jag märker det om jag har stått i bilkö till exempel bakom ett rödljus och vi rör oss lite framåt hela tiden. Dåligt exempel kanske, men där tycker jag att det har hjälpt mig att jag kan det. Så jag bestämde mig helt enkelt att jag ska öva så mycket som möjligt, för mycket hjälp av dels min privata handledare och dels min underbara kusin. Så kom inte oförberedd helt enkelt. Det kan låta som en självklarhet, men det var en på min uppkörning som kom för dåligt förberedd på banan och åkte ut redan där. Och hon sa det redan innan att hon hade inte gjort den liksom på flera veckor. Och det är väl ingen bra idé sådär. Så gör den så att du ändå har den. Och det andra är att det andra tipset jag har, det är att hantera nervositeten så gött du kan liksom. Och du har säkert egna verktyg för det, eller så har du inte det. Ett standardverktyg för mig för att hantera nervositet är att rikta mig mitt fokus och min energi utanför mig själv liksom. Jag tänker inte hur ska jag hantera min nervositet, utan jag bestämmer mig för att hantera människor runt mig. För på en uppkörning då kan du räkna med att det finns 2 eller 3 andra som är lika nervösa som du. Och om du istället kan fokusera på liksom att hjälpa dem och fråga hur det känns och sådär. Här är fint för övrigt måste jag säga.
då kommer det gratis väldigt, väldigt mycket positiva saker. Typ dels att det blir lite skönare stämning i gruppen. Att ni känner att ni kanske blir ett gäng och det blir positiv stämning och vi ska klara detta och man applåderar varandra när det går bra för någon och sådär. Och också att du liksom, om du kan lura dig själv att du är så pass säker att du behöver inte ens tänka på din egen nervositet, du kan liksom hjälpa andra. Då är du ju förmodligen jättesäker på det du ska göra. Det är ju det du säger till din egen kropp liksom. Det låter kanske diffust, funkar jättebra för mig. Och när det väl var min tur att krypköra och köra i banan och sådär, högfartsbanan, så gick det jättebra. Satte faktiskt inte ner en enda fot. Superstolt blev jag och välte ingen kon i något moment eller sådär, utan jag var så jävla nöjd efter manöverbanan att jag hade inte behövt göra om något enda moment. Jag var bara rakt igenom till trafiken då, som är det sista momentet. Och det som är absolut viktigast ju, såklart. Men då var det som att jag har redan vunnit så. Jag var sist ut för övrigt av allihop. Så av alla som kom ut i trafiken så klarade alla det. Det var inte så bra mening, men du kanske förstår vad jag menar ändå. Att vilken skön smäll det var bakom den här bilen. Vilken cool. Alla klarade det helt enkelt. Och ja, jag tror också att jag var lite hjälpt av att det hade gått så pass bra på manöverbanan. För vi åkte runt och jag gjorde ju verkligen exakt som kontrollanten sa. Jag började inte prata i onödan sådär, men för vi hade inte kom liksom mellan hjälmarna, så vi kunde snacka. Men han tog upp lite grejer som hände runt om sådär. Typ att han tyckte min motorcykel lät gött. Och då kommer man ur lite den här, ja men du vet, åka runt och titta på skyltar och verkligen vara, så man blev lite mer som man är i verkligheten kanske när man kör. Man ändå är ute och fokuset ligger i ryggraden. Man är såklart uppmärksam och extra så på en uppkörning, men man behöver inte vara bedövande nervös för det. Det blir inte säkert att det blir bättre. Oj, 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 vad den är pigg, den här motorn ska jag säga. Det är ju en Triumph Trident 660 som sagt, och jag rekommenderar den varmt till alla som är fundera på att köpa en motorcykel och kanske prova lyckan. Den ligger ju i segmentet där med MT-07 Honda CB650R. Vad heter Suzukis variant? Det vet jag inte. Det finns ett gäng. I alla fall BMW har någon också. Här ska jag träffa Björn. Så nu tackar jag helt enkelt för att du har tittat. Jag kommer lägga upp fler motorcykelfilmer. Och det kommer bli lite äventyr ju så småningom på motorcykeln också. Vi ska, just Björn och jag och några till, ska åka till Trollstigen i Norge till exempel. Episk väg, så liksom så som Sagan om ringen landskap där uppe nästan. Okej. Ha det bra. Vi ses.